Yeah, tjena allihopa och välkomna till denna veckans market update. En update vi gör varje vecka där vi upptäcker aktier, index och krypto. Vi hade en hel del nedgångar förra veckan. Vi såg mycket nedgångar speciellt i tech. Medan krypto däremot såg en hel del uppgångar. Och vi ska försöka bryta ner det idag samt blicka på nästa veckas möjligheter och intressanta händelser. För Q2-perioden drar igång för fullt nu och någonting vi ska bevaka väldigt, väldigt noga. Så låt oss börja med dagens update. Men som vanligt, om du uppskattar mitt content och de här videorna varje vecka, droppa gärna en like och prenumerera på kanalen. Jag hade uppskattat det väldigt mycket. Men med det sagt, vad var det som hände under föregående veckan och varför fick vi ner så pass mycket? Det största är, vi ser en hel del sektorrotation. Mycket av de här stora technamnen säljs av ganska hårt, till exempel Nvidia. Tesla, Apple, många av de här större täcknamnen ses av ganska hårt och det är en sektorrotation. Vi ser att många av de här stora namnen, kapital gick från de stora bolagen med in i de små, även in till andra branscher som inom mer cykliska bolag och liknande. Så sektorrotation är en grej och mycket vinsthämtningar nu inför Q2. För alla de här bolagen som föll som mest, de är var uppe vid sina all-time-highs, eller väldigt höga nivåer. Och nu så ska ju dessa värderingarna berättigas helt enkelt. Alltså nu kommer kvartalsrapporterna och de här ska då rättfärdiga de här höga värderingarna med de här rapporterna. Och jag tror ändå många kan vara lite oroliga att mm, vi har ganska höga värderingar, kan det här matchas i de fundamentala siffrorna som nu ska komma in i Q2? Så det som ska bli väldigt intressant här nu och vi började i veckan med Netflix rapport som var en rapport som kom in över förväntan. Det var en positiv rapport. Men vi såg ändå att Netflix föll en del på rapporten initialt. Och Den var kanske lite lägre i kursen, så har vi nu gått upp på det. Men som sagt, hög krav på teknik och på många bolag att verkligen komma in med bra rapporter. Och Det var det första jag fick in som specifikt intressant på de tyngre rapporterna. Evolution, Singe, också två intressanta bolag. Vi ska kolla på dem lite senare när vi kollar på graferna faktiskt. Så vi sparar dem till sen. Men det var väl den som var mest intressant att nämna. Där på makrofronten var det lite mer lugnt. Men det är främst nu inför Q2 lite oroligheter, sektorrotation, säkerhet lite vinster för det har gått upp väldigt, väldigt mycket. Och på fredagen, då såg vi också att det eldades på med nedgången väldigt, väldigt mycket. Och det var på grund av att Crowdstrike gjorde ett litet Fuck up! Uh, CrowdStrike fail and next global IT meltdown is already in the making. Så so, CrowdStrike de som har servrarna till väldigt, väldigt många IT-företag runt om i världen, speciellt till USA. De skulle skicka ut en uppdatering, men i den här uppdateringen fanns det en buggy, vilket gjorde att miljontals datorer inte fungerade. Till exempel Microsoft sägs about 8.5 million of its devices affected by crowdstrike related outage. Så flygplan kunde inte lyfta, folk kunde inte checka in på sina hotell, arbeten fungerade inte, kunde inte leverera varor och det var en stor chattan i USA på grund av en buggen uppdatering från crowdstrike. Och det här sänkte aktien väldigt mycket och hela Techsektorn föll på det här också under fredagen och återhämtade sig aldrig riktigt och fortsatte på de senaste dagarnas, ja, med negativitet. Eh, och det är ju en händelse att det här kommer ju återhämta sig igen. Men det spred ändå en del negativitet under fredagen. Eh, så det var lite recap på förra veckan. Låt oss nu blicka på nästkommande veckas möjligheter. Eh, och det man ska hålla lite koll på, det har inte kommit upp så jättemycket nyheterna än, det, det har blossat upp lite nere i, i Israel, medan Östern, när de har för första gången attackerat Jemen rakt på. Huthis skickade in en drönare in till Tel Aviv och sprängde lite, det blev inte för extremt, men de gjorde ändå en hostile act och Israel svarade med att då beskjuta en stor hamn i Jemen och blev väldigt, väldigt stora skador. Och lite upp här Iran och har uttalat sig negativt kring det. Jemen säger att den ska hämnas eller Huthis så vi får se om det händer något. Det är inte säkert att det reagerar någonting på det. Men jag tänkte att det var värt att nämna i vilket fall som helst. Hoppar vi in i kalendern för veckan så har vi en hel del Q2 rapporter som är intressanta. Vi börjar med Stillfront Group och Verizon på måndag och NXP efter stängning. Tisdag, Alfa-Naval, Nordnet, Spotify, UPS, General Motors, Coca-Cola. Följt av lite tunga namn efter stängning i form av Tesla, Alphabet och Visa. Jag tog unga namn på tisdagen. Det är då vi drar igång riktigt. Onsdag. Humber Group, Cambi, Kindred, Loomis, SSAB, AT&T och efter stängning Chapoli, Ford och IBM. Torsdag. AstraZeneca, Paradox Interactive, American Airlines, Southwest Airlines och efter stängning Dexcom. Jag ska prata lite om den sen. Fredag. Acast, Hexagon, Traton och Trippel. M. Så vi ser att det börjar dra igång nu med de här stora tecknamnen. Det blir ju intressant med Spotify, Tesla, Alphabet på tisdag. Väldigt, väldigt spännande. Så tisdag absolut den hetaste dagen inför veckan att hålla koll på. Um, Kollar vi macro highlights. Måndag börjar lugnt. Tisdag har vi två mindre rapporter. Existing Home Sales och Richmond Manufacturing Index. Onsdag då är det räntebesked från Kanada. Där räntan faktiskt förväntas att sänkas. Det ska bli väldigt intressant vad som händer där. Men det är en förväntad sänkning. Efter det får vi in Flash Manufacturing PMI och Flash Services PMI och New Home Sales. PMI-siffrorna kan faktiskt påverka en hel del så de vill man hålla koll på vid 15.45. Torsdag Advanced GDP, GDP Unemployment Claims, Core och vanliga durable Good Orders. En del rapporter, GDP-siffrorna, de är alltid intressanta, kan påverka marknaden en del så håll koll på GDP-siffrorna. Vi mm. även G20-meetings hela dagen där fler länder mm. möts upp och pratar om stora globala problem. Det kan vara allt från miljö, politik, ekonomi, allting. Äh, länderna som du tillhör G20 Group. Så intressant att hålla koll på vad som händer där. Kan påverka börsen boom på vad som upp men värt att vara medveten om. Fredag, det fortsätter G20 20 mötena hela dagen och vi har även Core PCI Price Index och Revised Consumer Sentiment. PC Price Index, det är en ganska tung rapport, den brukar kunna påverka en del så håll koll på pci rapporten där. Men med det sagt, låt oss hoppa in i våra grafer och kika lite tekniskt. För om vi då börjar kolla på Nasdaq så ser vi att det blev en hel del nedgångar i veckan. Jag var ju själv väldigt neutral när vi gick in i veckan tyckte det var svårt med riktningen. Vi började veckan uppåt på måndag, tisdag. Sedan drog fallet verkligen igång på onsdag där vi såg den här större sell i textsektorn Och vi såg Nasdaq ner 2,7% följt av två dagar till av nedgång. Och vi har kommit ner till ett ganska intressant stöd nu faktiskt. Jag har själv dragit den här trendlinjen här som är ganska intressant. Just nu, är vi har tidiga lås här och vi har 50 dagars moving average som möter upp. Så det har faktiskt ett ganska intressant stöd här i veckan som kan vara värt att hålla koll på. Det där absolut kan bli lite studs i Nasdaq som, som absolut skulle säga kan vara värt att hålla koll på. Så vi kommer starta veckan vid lite stöd så kan bli lite studs där som är värt att hålla koll på. Skulle vi se att den sell-offen fortsätter, ja men då är det nästan helt fritt att stänga hela det här gapet neråt mot 19,2. Potentiellt även att vi går hela vägen ner här nästan mot 19 000. Så för det är det jag skulle hålla koll på nu i veckan. Vi har en bra stödnivå som vi börjar på i Nasdaq. Jag kan absolut säga att vi studsar lite där. Vi kan faktiskt flytta ner den nivån dit också. Lite i den här stilen att vi då kan studsa upp till 9,7. Lite lås här men även upp här till 9 8, Men börjar vi bryta under de här låsen och vi stänger och under Moving Average här Håll koll på nedsidan för då ska vi nog ner mot 19,2. Eh, och det är lite så tanken går på veckan. Möjligt att lite studs på måndagen. Och sen kommer ju då de här rapporterna spela väldigt, väldigt stor roll på tisdag. När vi får in Spotify, Alphabet och Tesla. Tre tunga namn inom techsektorn. Eh, så mycket intressant att hålla koll på där. Och jag tror de som kommer sätta. Jag tror de kommer bestämma om det är så att vi bryter ner mot 19,2. Eller om vi kan göra en återhämtning. Så håll koll på de rapporterna. Eh, S&P faller lite grann också. Inte lika mycket som Nästakt och den är lite mer blandad. Men vi ser ändå en liten sell-off här. Eh, vi är väl lite störd just nu. 20 mail nått upp här. Men samma sak där. Skulle den också börja bryta neråt så har vi nästa starka stöd här vid 5,4 nivån. Som är lite mer intressant. Vi kommer ha lite stöd här vid 5,5 också. Eh, men börjar vi falla lite mer här. Ja men då 5,4 nivån som är värd att hålla utkik på. Eller 5,480 för att vara exakt. Där har vi väldigt mycket stöd som börjar möta upp. Ett bear case, ja men det är väl kanske att den också ska ner till 5,440 och sin 50 dagars moving average som möter upp där Den nästa redan är att handlas just nu. OMX30 gjorde ju det väldigt starkt föregående fredag. Lite dippa här och här fanns lite bra trade lägen att köpa här vid 20 i maj. I två dagar fanns väldigt, väldigt bra stöd där. Men fredagen blev för tuff. Vi hade tidigare i veckan Atlas Copco som kom in med sin rapport. Och Atlas Copco är en av de största delarna av OMX. Och vi sa att det påverkar en hel del negativt. Vi ser här på torsdagen kom vi in med Följde hela 5% i Atlas Copco och det fortsatte under fredagen med ungefär drygt 1%. Så där här påverkar indexet väldigt, väldigt mycket i OMX. Och Sänker en hel del. En nivå som är värd att hålla koll på Atlaskopp Atlas Copco i veckan faktiskt. Nu när den här grafen är uppe. Den nivån här vid 179. Vi kommer ha 200 dagars moving average som förmodligen kommer att möta upp där. Och vi har stort eh, likviditetsgap som håller på att fyllas. Så Atlas Copco vid 179 kan vara värd att hålla koll på. Men den skickar en hel del negativitet in till OMX helt enkelt. Eh, och här just nu, jag tycker det är en väldigt viktig nivå för OMX. För vi har gjort ett utbrott uppåt här nu och här är en väldigt, väldigt viktig nivå att hålla. Börjar vi handlas in under den här trendlinjen igen, eh, men då tror jag nog att vi ska faktiskt hela vägen ner till 2550 här igen och stänga det här gapet. Eh, så lite intressant här nivå nu som kan hålla här när vi håller på att bryta på uppåt. Men skulle vi komma hela vägen ner till 2550 här, då kommer jag personligen kolla på, ja, men potentiellt lite köplägen i OMX. Det är en ganska bra stöd där. Vi har flera lås där som den har hållit ganska många gånger och vi ett fint gap här som fylls då. Så OMX, första stödet kommer vara vid den här trendlinjen som är värt att hålla koll på. Men bryter vi på neråt 2550 nivån här, väldigt intressant att hålla ett öga på. Eh, Peab, vi pratade om Peab förra veckan. Jag tycker det är så borde se ut att Vi skulle bryta uppåt mot 76 nivån. Och vi gör det väldigt, väldigt starkt. Eh, vi styr på ännu högre, vi går upp ända till 679 79 som mest. Men gör det väldigt, väldigt bra. Byggsektorn går väldigt starkt. Skanska kom in med en stark rapport också. NCC, NCC och Skanska kom in med bra rapporter och gick en del. Eh, Peab hyfsar också. Men jag tycker det är alltså väldigt starkt ut i Peab. Jag tycker det ser ut som Peab bara vill fortsätta trycka på Eh, uppåt just nu. Eh, så Peab, väldigt, väldigt starkt här. Skulle ändå förvänta mig mer uppsida i Peab -up den kommande tiden. Så byggsektorn verkar komma igång nu på riktigt efter Covid. Det hade ju väldigt, väldigt, väldigt tuff tid där. Eh, där. det var väldigt lite byggande och speciellt nu med i en hög räntemiljö så har inte folk byggt och det har inte köpts eh, nya hus på samma sätt. Lägenheter. Vilket har haft det lite tuffare för bygg. Men det ser ut som att de har sig väldigt, väldigt Hälsosamt och jag tycker Peab ser starkt ut. Rapporterna, det fundamentala ser starkt ut i byggsektorn. Så ska jag inte säga, håll fortsatt koll på uppsidan där. Ett bolag som däremot inte kom in särskilt bra, det var Evolution. Och den kom in under förväntan på i princip alla punkter. Men den var inte extremt dålig, det var precis under på de flesta punkterna. Så, men vi då ändå, tio, som mest så föll vi exakt, ska vi säga här. Så mest följer vi ungefär en 10,7%. procent, eh, sig lite för att stänga minus 8%. Procent. Så Evolution, en negativ rapport. Vi faller på rapporten. Eh, och vi är nu vid en väldigt intressant trendlinje som jag kikade på personligen. Eh, och det är någonting i den här stilen här. Eh, ganska bra trendlinje, den har hållit här väldigt, väldigt fint sedan 2020. Vi drar från de här låsen här nere hela vägen upp hit där det var 2022 lows 2023 lows och nu är vi där igen. Samtidigt som att vi har den negativa trenden här uppe nu från topparna. Så jag tycker vi har en ganska intressant chill här nu som håller på att eh, få ett utbrott av något av hållen än så länge. Eh, så vi håller på att vänta ett utbrott. Skulle vi stänga under den här på nedsidan, ja men då ska vi nu minst ner till 900, jag ska säga 930 för exakt till den här lowen här. Potentiellt Även hela vägen ner till den här nivån här nere vid 800. Men det är då vi bryter den här trendlinjen här. Fortsätter den jag men nog, fortsätter hålla här nu, ja men då kommer vi nog bara se lite studs här inne. Lite, lite den här stilen innan vi får något form av utbrott upp eller ner. Det som man vill hålla koll på. För framtiden ser det är också att om ni kan byta på uppsidan så ser det ju absolut väldigt positivt ut för ett väldigt fint eh, rus uppåt. Så skulle vi bryta trendlinjen här på uppsidan så ser det väldigt, väldigt starkt ut. Eh, så i Evolution, jag har nog velat se något form av utbrott åt något håll för att vara lite mer säker i riktningen. Antingen på nedsidan eller på uppsidan. Vi är lite störd nu som kan vara värt att hålla koll på. Men här just nu, det är väldigt 50-50. Jag tror vi kan se en del så här. Nu eh, innan något form av utbrott. Eh, så det är väl det man vill ha koll på i Evolution. Det enda som är väl positivt också det är att det var lite insiderköp under slutet på veckan. Man köpte på sig för flera miljoner eh, kronor insiders. Vilket alltid är positivt. Och det blev en de kommer ut med ett återköpsprogram. Och återköpsprogram, det brukar alltid marknaden gilla när bolaget köper tillbaka sina egna aktier. För det betyder att man, man tycker det är nivåer som är intressanta. Man tycker de är värda att investera i långsiktigt. Och när people put their money... Nej. Put your money where your mouth is. Jag tror det är så man säger. Ja, I alla fall, när man lägger pengarna där man pratar om. Det brukar ofta vara ett positivt tecken. Så de går ändå ut med ett återköpsprogram och kommer börja köpa tillbaka aktier, vilket är positivt. brukar ge en bra reaktion av marknaden i alla fall. Vi faller i alla fall in i på rapporten. Men mina tankar och lite syn på evolution av det som hände. Sinch däremot kom in med en ganska bra rapport och vi stiger på den. De, vände, de fick en ganska fin vinst, en större vinst än man hade trott. Vilket lyfte bolaget upp hela 11 Väldigt, väldigt starkt. Och vi fyller det här gapet här nu. Väldigt, väldigt intressant nivå. Det här gapet fylls här nu. Eh, kan vi bara handlas ovanför det, för det här är ett tufft motstånd. Men kan vi bara handlas ovanför den nivån, då tror jag att Sinch har en bra chans att fortsätta återhämta sig en hel del upp mot till exempel den här 29 nivån där vi finner ja, men nästa starkare eh, motstånd. Så Sinch kommer in med en fin rapport här nu. Vi ser att vi har en liten uppåtgående trend som håller på att byggas upp här i maj ungefär. Vi kan dra de låsen upp där. Ska vi sätta den där? Mm. Kanske, kanske bättre att sätta någonting i den här stilen här. Det är nog den eh, kärnan jag lillat mer. Vi får de här låsen här, den uppe på. Vi får med den här toppen eh, och det är väl någonting i den här stilen som jag har kikat på i Sinch. Så Sinch, med vinst än väntat, en bra rapport, stiger på det. Eh, finns muson här nu, men börjar vi handlas och stänga oss ovanför den här nivån, håll koll upp mot 29. Crowdstrike, som sagt bolaget som sänkte marknaden. Väldigt mycket fredes med den här bugg i en systemuppdatering. Men någonting som jag direkt lut i Discord när det här, här hände. Förresten, Discord kostar ingenting. Uppdatera där varje dag och marknaden, trade och allting. Gå med det nedan. Ingenting. Helt gratis. Men i alla fall, jag lutar att ofta när sådana här grejer händer där aktier faller väldigt, väldigt hårt så brukar det kunna bli köplägen om det inte är någonting som kan ändra Hela deras business och påverkar dem jättenegativt. Så det här är absolut någonting negativt för Crowdstrike. Men när det här kom ut så föll Crowdstrike över 20% vilket var en extrem nedgång på någonting som visst, det var en stor fuck-up av dem och det här är inte positivt. De kommer förmodligen för förlora lite kunder. Men jag tror inte det är någonting större som kommer det påverka deras business helt långsiktigt. För alla de här IT-företagen har buggar ibland. Som sagt Absolut de kommer tappa lite av det. Men att bolaget skulle falla 20% på en dag, det tyckte jag var lite överdrivet. Och därför ser vi också en ganska fin reaktion. Vi studsar uppåt. Vi stänger 11% minus, men från låsen i pre, i, pre vi ska säga här. Eh, från låsen i premarket här nu var vi nere på 270 och vi återhämtade oss från de nivåerna stängning. 12% som är ungefär 17%. Så det fanns lite intressanta lägen att köpa i Crowdstrike och jag tycker det är ett bra tips att ta med sig att när bolag faller på någonting som inte kanske, det kommer påverka stort eller påverka lite människor jag, men inte kommer påverka jättestort så kan det alltid vara intressant att kolla på lite köplägen om man tycker att marknaden överreagerar. Det kan till exempel ibland vara när det händer något stort politiskt och marknaden går ner snabbt men det påverkar egentligen ingenting långsiktigt och då, då brukar vi ofta se återhämtningar ganska snabbt. Eh, vi ser Crowdstrike här studs upp fint på sin 200 dagars moving average också i marknadens eh, Men som sagt, Crowdstrike börjar ju falla lite igen nästa vecka. Att det hänger kvar lite över luften. 270 nivån här kan bli intressant att hålla ett utkik på. Att köpa lite i Crowdstrike. Eh, Annars ett fint bolag. Så faller är lite igen absolut är värd att hålla ett öga på. Dexcom, jag nämnde dem innan då de har Q2 på torsdag, var det var? Q2 torsdag efter stängning. Det kan vara ett bolag som är värt att hålla koll på, någonting som jag håller koll på i alla fall. Och det är för att de jobbar mycket med diabetes och produkter till diabetes. Och det är väldigt hett just nu med det med Novo Nordisk och viktnedgång och liknande. Och de håller på med lite samma grejer. Det är ett bolag som inte så många känner till. Men jag känner det till det ganska bra. Jag har faktiskt haft min syster som har jobbat på bolaget i USA. Hon gör inte längre. Men det var av som jag kände till bolaget lite extra. Eh, på grund av det. Och många känner till det Sverige som sagt. Men de gör liknande. De håller på med diabetes, medicin och den typen av produkter och täcker kring diabetes. Och det är ett väldigt hett ämne i USA då majoriteten är väldigt överviktiga. Jag tror det är en helt sinnessjuk på hur många som är obese är i USA. Vilket är helt galet. Men så är det. Och det ska bli intressant att se deras Q2 nu. För jag blir intresserad av den. Jag vill se hur rapporten kommer in. Men är den positiv då kan man absolut hålla koll på uppsidan. Skulle den vara lite negativ, men inte för allt negativ med marknadsstraffen ändå. Så håll jag ändå lite utkik här nere. Vi har en trendlinje här som är ganska intressant. Vi kommer in ner till mitten av den här trendlinjen. Så jag kollar, kommer att lite kolla på 90 och när den börjar straffas. Är den väldigt positiv, ja, men då kan man hålla koll på utbrott uppåt. Eh, att den vill fortsätta uppåt och testa tidigare nya all-time-highs. Men Dexcom, absolut ett, värt, ett bolag som är värt att hålla lite koll på eh, i framtiden. Även ett bolag som jag kikar på, ja, med lite långsiktiga investeringar. Så Dexcom, absolut lite inspiration om man vill ha lite exposure mot den typen av bolag. Att fördjupa sig lite i. Tesla, jag var tvungen att nämna Tesla för vi har ju kvartalsrapport på tisdag, efter stängning. Eh, vi pratade lite om den här källan här, eller den här, här eh, i webbinarien i tisdags. Eh, att så länge vi var innanför den här så var jag neutral. Bryter vi den här på nedsidan, ja men då ska vi nu ner här mot 230. Bryter vi på uppsidan, ja men då testar vi 270. 260-270 här igen. Vi bryter på nedsidan så skulle jag nog ändå förvänta mig att Tesla kan falla ner här mot 230 nivån nu i veckan. Så skulle jag hålla koll lite på nedsidan. Men som sagt, rapporten på tisdag kommer vara direkt avgörande för rapporten tisdag efter stängning. Och mina nivåer som jag håller koll på. En negativ rapport kan mycket, mycket väl få ner Tesla till den här 213 nivån. Här har vi stora gaps som håller på att fyllas som jag tycker kan vara värt att hålla utkik på för lite köplägen. Där kommer jag i alla fall personligen kolla för att ja, köpa lite grann. Ett bear case skulle vara hela vägen ner här mot 200 som kan vara värt att hålla koll på. Eh, skulle vi däremot få en positiv rapport då tror jag vi bryter upp mot nya eh, toppar. Eh, nya nya toppar eh, och nästa motstånd efter de här topparna det kommer vi finna här uppe vid 280. Så en positiv rapport kan absolut skicka upp Tesla en hel del. Första nivån kommer vara här 10% upp runt 270 men börjar de toppen brytas 280 blir absolut intressant att bevaka. Så Tesla Q2 på torsdag, missa inte det. Oljan ser ju väldigt negativ ut måste jag säga här nu. Vi faller på en hel del. Vi kikade på lite long-train möjligheter här i den här zonen. I bön på veckan och det blev faktiskt väldigt bra trade. Jag tror den själv men har stängt den nu. Nu faller vi väldigt, väldigt hårt i oljan och nivån som jag skulle säga att man vill hålla koll på. Nu ska vi se här. Så då Fibonacci nivå från botten till toppen där. Vår nivå här nu vi 82 som är väldigt intressant. Men den större starka nivån som jag skulle säga om jag skulle vilja köpa lite olja. Då hade jag nog personligen börjat kika runt den här nivån här nere runt 81. 81 till 80. Vi ska säga den här zonen här. För jag tycker det här ser väldigt bearish ut nu olja efter fredagens stängning. Vi har lite stöd här vid 82. Men den här zonen här nere det är där man ska hålla koll för lite mer stöd. Så vi sitter med en håller koll på om man vill shorta longs. Då hade jag nu kikat där nere. Silver, väldigt choppy här nu. Finns en hel del stöd att hålla koll på vid 28,7 nivån här. Eh, Prata lite om det i veckan. Eh, men nivån här nere som inte intressant att koll på för stöd. Jag tror nog att vi kommer vara ganska choppy i silver här nu framöver. Lite går lite i sidor här nu eh, som vi gjort de senaste veckorna. Eh, så mycket choppy price action skulle jag förvänta mig. Håll koll på ditt stöd här nere runt 28,6-28,7. Eh, guldet. Rör sig lite annorlunda än silver, faller tillbaka här nu. Och för veckan, jag tycker guldet kan vara svårt här. Jag kan säga att vi kan studsa upp lite från 20 maj här upp mot 2 nivån igen. Men jag kan också säga att vi fortsätter falla neråt. Så för guldet för den här veckan, jag känner inte att jag har jättemycket att bidra här och lägger mig helt neutral. Krypto gör det väldigt, väldigt starkt. Vi gör sen en hel del återhämtningar och mycket av det här är mycket positivitet kring Trump skulle jag säga. För Trump han har börjat uttala sig mycket mer positivt kring krypto. De ska ta krypto till USA och bygga liksom en hub i USA för krypto där det kan växa. De ska inte göra någon CBDC, alltså en eh, state government eh, valuta för eh, stablecoins och så vidare. Och marknaden verkligen gillar det här väldigt mycket och med hans chans nu att, som har ökat att vinna väldigt mycket så har även krypto börjat gå upp på det här. Och jag tror, jag la faktiskt en tweet i morse att jag tror att Trump vinst i presentvalet är the catalyst för nästa leg up i krypto. Och vi ser en hel del uppgångar här nu och det ser väldigt, väldigt positivt ut i marknaderna. Sedan så kan det börja prisas in redan veckor, och månader i förväg. Om Trump verkligen ser ut att vinna, ja men då ser vi nog mycket uppgångar in till valet. Men Möjligtvis att vi ser ett tryck efter valet också. Men jag tror att om Trump vinner, vilket ser ut vara det mest troliga för tillfället i alla fall. Då tror jag vi ser en bra tryck upp i krypto. För som han har sig väldigt, väldigt positivt på senaste tiden. Och vinner mycket följare på grund av det. Och väldigt många rika människor, biljonärer som har gått ut och stöttat honom och liknande. Så väldigt intressant. Även Mark Cuban som är en av de rikaste i USA. Eller en av de mest kända i USA. Han har själv sagt att this is a crypto play det här med Trump och att många biljonärs och miljonärer ska ut och backa honom. För att man vet att det kommer att vara bra för kryptosektorn och folk har alltid sina egna incentives. Men jag tror absolut inte det ligger något i det. Så väldigt positivt här nu. Bitcoin, jag tycker det ser starkt ut. Det ser ut som att vi bara vill fortsätta på uppåt här nu för tillfället. Möjligtvis att vi kan få lite retrace 65 men just nu tycker jag det ser ut som att Bitcoin är på väg upp mot 70 faktiskt. Så Bitcoin, det ser starkt ut. Ethereum, samma sak där. Vi pratade ju förra veckan om att när vi bröt ovanför den här trendlinjen så ser det väldigt starkt ut och jag tycker det ser fortsatt starkt ut att Ethereum vill uppåt. Många altcoins ser ut så här just nu. Nästa motstånd är här vid 3,6 följt av här uppe strax under 4000. Så Ethereum jag tror också det ser starkt ut så jag skulle absolut säga håll koll för fortsatt uppsida i Ethereum här kortsiktigt. Solana gör det väldigt, väldigt starkt också. Från de här låsen här nere där vi pratar om fina köplägen har vi nu studsat väldigt, väldigt fint. Vi är uppe nästan 40% ungefär och gör det väldigt, väldigt starkt. Kan trycka på lite till här mot 180 ungefär men skulle nu ändå se en retracement här snart. Men jag tycker det ser väldigt starkt ut. Vi bryter på ovanför de här tidigare nivåerna. Den här tidigare trendlinjen här. När vi bröt ovanför där oj. när vi bröt ovanför där det var då vi såg ett väldigt väldigt fint tryck uppåt. jag tycker det här ser ganska starkt ut. Har vi gjort så här innan och gått neråt? Ja det har vi. Men jag tycker ändå det ser väldigt starkt ut. Jag tror absolut det är möjligt att vi kan fortsätta vara lite shoppiga här nu ett tag you know, i kommande veckor. Att vi fortsätter, vi fortsätter hålla trend uppåt men att vi kan röra oss någonting i den här stilen. Bam, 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 bam. Och sen när vi närmar oss valet att det kan börja se allt mer uppsida ifall Trump ser ut att vinna. Och, och det som mina tankar går just nu till krypto. Jag tror verkligen att en Trump-vinst kan vara det catac cataclist nästa lägg upp. Och så går mina tankar lite grann. Men ja, det här var veckans market update. Tack för att du tunade in. Kul att du tittade på hela videon. Uppskattar det väldigt mycket. Ni får en fortsatt fin söndag och en trevlig vecka. Det här var Robin Omega och jag säger Ciao!